Erst sah das so. Thank you.
så fler gäster i kväll under ledning av Jonas Nidesjö. Vilken groovmaskin ni har i den här staden. Det där var, som ni alla hörde, en orgie i stulna melodier. Och med tack på tal om det så ska vi fortsätta på samma tema. Men eftersom vi ska gå vidare nu med stöld och sånt, och andra synder, så tänker jag att det samtidigt är på sin plats med en hymn, en liten psalm. Men ikväll så tänkte jag säga en speciell sak till också innan vi spelar den här låten. Det är nämligen så att idag är det min mammas födelsedag. Och hon är i publiken här. Så ikväll är den här dedikerad till dig, mamma. Thank you.
undrar varför det så sällan är så på klassiska konserter att publiken gör så här. Men det är för att det förvirrar orkestern, för att då vet de har ju redan en dirigent som håller på. Och då vet de inte vem de ska följa av alla de som håller på konserter. Men nu snackar vi om en av världens bästa orkestrar här på andra sidan. Så att de klarar av det. Jag tänkte göra ett försök att uppvisa ett litet spår av ödmjukhet här. Genom att sjunga en låt som jag inte har skrivit. Det finns liksom andra här i världen som jag känner mig besläktad med, för att de också har det här pretentiösa draget och sådär. En av dem som jag verkligen gillar är en kanadensisk kille som heter Rufus Wainwright. Jag tänkte passa på att testa att sjunga en av hans sånger. Han är ju en betydligt bättre sångare än mig, så att det får ju bli någon slags småländsk bonnaversion här. Det får ni hålla till god med ikväll här i Stockholm. Den här låten heter Vibrate. I try to tell